Oj, vad du är duktig. Oj, vad duktig du är. Bra. Duktig hund. Bra. Wow, så duktig du är. Wow, vilken duktig hund. Ja, det är bra. Duktig. Ja, kalas. Ja, du kan. Bra, Vicky. Duktig hund. Oj, det är så duktig. Jag är så duktig hund. Oj, vad bra. Oj, vad bra. Vad duktig du är. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, det är duktig. Ja, det är duktig. Ja, det var bra. Ja, vad så snyggt. Oj, oj, oj. Oj, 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 vilken duktig. Ja, bra. Snyggt. Duktig du är. Ja, det är bra. Oj, så bra. Oj, så bra. Duktig. Ja, så tjusigt. Så himla bra det här. Ja, duktig du är. I vad bra. Oj, du är så duktig. Så bra. Ja, vackert. Vackert, vackert. Duktig, bra Tony. Oj, så snyggt. Du är bra.